Svarar rätt på tre frågor, då vinner du den här snygga Djurgården-tröjan. Vad heter du? Sasha. Sasha. När vann Djurgården senast SM-guld? 2019. Bra jobbat. Vad heter Djurgårdens tränare? Kim och Tolle. Ja, rätt svar. Bra jobbat. Och sen sista frågan. Vad heter arenan där Djurgården spelade innan Tele2 Arena? Kom igen nu! Jag vet, stadion. Någon... Stadion, här. Det är rätt svar. Grattis. Vad tycker du om det? Tycker du är snygg eller? She wanna party in my place. She do a party in my place.